ovänner och antirasister. Ibland tynger vikten av att vara en människa. Den 22 juli i år var ett sånt tillfälle. Ur radion, ur det norska hotellkök där jag jobbade, hörde vi namnen på de mördade ungdomarna läsas upp ett efter ett. Aldrig har ett restaurangkök varit så tyst. Terroristen Breivik föddes ur den mörka tid vi lever i. Med främlingsfientliga partier i nordiska och europeiska parlament. En tid där samma retorik som Breivik använde i sitt manifest återfinns i kommentarsfält över hela internet. En tid där många vänsterungdomar hotats på grund av sina åsikter. Och den nya lasermannen förra hösten härjade på Malmös gator. Så måste vi också se terrordåden i Oslo och Utøya som politiska massakers. Där den norska arbetarrörelsen var måltavlan. Ungdomarna mördades för att de engagerade sig i en viss organisation. Så ibland tynger vikten av att vara en människa. Men när vi samlas här idag är det inte med ett budskap om sorg och uppgivenhet. Vi är här för att visa vår vrede och sända en hälsning till de som tror att de kan tysta oss. Vi kommer inte titta bort och låtsas som ingenting när nazisterna marscherar på våra gator. Vi vägrar sitta tysta när en rasistisk flyktingpolitik tvångsutvisar människor till förföljelse och tortyr. Vi låter oss inte tystas. Vi ser nu hur regeringens politik ökar klyftorna mellan människor. Det skapar ett hårdare samhälle och mer konflikter. För rasismen kan inte bara informeras bort. Vi vet att den gror i det samhälle där klassklyftorna ökar. Därför handlar kampen mot rasismen också om utbildning, bostad, arbete. Och inte minst krävs en aktiv och bred antirasistisk rörelse som inte låter sig tystas. Denna rörelse är vi en del av. Vi kräver förändring. Vi vägrar vara tysta. När nazisterna idag samlas är det under paroller om svenskfientlighet. Samma retorik som Sverigedemokraterna använder. De vill få sociala problem och all politik att handla om hudfärg, religion eller sexuell läggning. De vill att vi ska välja mellan att vara svenskfientliga eller vara en av dem. Vi väljer att vara antirasister. Vi vägrar att vara tysta när nazisterna marscherar. Vi väljer att slita oss samman när de vill få oss att slåss mot varandra. Vi väljer solidariteten. Vi vägrar vara tysta. Ur sorgen efter Utøya och mörkret från den växande rasismen och fascismen sätter vi ljuset av 100 marschaller. 100 facklor. Och efter sorgen handlingen. För det är tydligt att vi måste bli fler som tänder facklor och säger emot i denna mörka tid. Nu, när de tysta minuterna klingat ut, är det vår uppgift att föra kampen vidare. Att höja våra röster mot mörkermännen, fortsätta att kämpa. Vi säger, låt varje fikarum, skola, kommentarsfält och tunnelbanetåg höra våra röster. Vi vägrar vara tysta, vi fortsätter kampen.